Hello everybody, welcome back to Strands Lighting Division's YouTube channel. Today we are in lovely Konungsgärde. This is on the countryside in Sweden. We are here with Robban today. He has a massive cool project. But you guys follow the text because we will go over to the native Swedish beautiful language here in Konungsgärde today. Hallå Robban! Här har vi några spännande grejer på gång. Tjena! Konungsgärde åkeri bara kort så vi är med på banan där. Alltså, vem är ni och vad gör ni? Nej, vi är ju ett Bollebygdsbaserat företag. Och jag startade åkeriet 2014. Och sen har vi växt lite successivt. Försöka växa lite lagom typ. Nu är vi 3 anställda plus en extra F-skattare som jag hyr in då. Du har ju både lastbil och krokbil och sen det här jobbar du på samma ställen ofta? Ja, tanken är ju att kunna erbjuda hela kedjan då. Så att om en kund ringer så behöver man bara ringa ett samtal. Och då kan jag köra dit materialet, så jag kan flytta dit maskinerna med min egna lastbil. Jag kan hyvla ut allt materialet och jag kan välta det med min egna vält. Liksom. Och sen eventuellt kanske ta lite mer egna jobb på det sättet med då, att man kan erbjuda en helhet istället. Alltså vi har ju en saying, eller en mission, och det är feel the passion for every driver every day. Och det är just det här vi brinner för, att komma ut hit, se liksom någon som har vågat satsa, någon som gör någonting alltså själv och kunna vara en delaktig i projektet. Vi ska göra om en hel maskin, men du Robban, vad är det här för maskin? Det är en Cat 259 D3 kallas den. Och det är en sån skidsterlastare då. Och när vi säger skidsterlastare, vad innebär det? Det är att det är ett band på den istället för hjul. För många brukar ju ha liksom hjul på istället. Då. Så har man gjort en annan version och satt på band istället. Och varför är banden extra bra? Du får ju bättre dragkraft. Du får ju lite mer bättre... Det orkar lite mer, det slirar inte lika lätt som en hjul då, när man köper lite mjukare underlag. Grunden för den här är det då att man skjuter framför sig eller plockar upp och gräver, eller vad gör man? Det här är en amerikansk grej från början, tror jag. Rätt om jag har fel, men det är ju... Istället för i Sverige har ju alla nästan hjullastare. I USA har alla en bobcat. Så det här man använder den i USA, i staterna, så använder man den till att lyfta pallar, köra material, köra fräs, köra mulching-aggregat. Ja, jag tror det finns 250 tillbehör till dem typ. Och fan, man kan typ göra allt med den här då. Har du haft sån här innan eller första? Nej, det är första faktiskt. Ja, hur kommer det sig att du valde att bli så grym och köra en lite mer staterna-inspirerad variant? Nej, det är därför att jag har ju valt att satsa på att försöka köra lite väghyvel då. Så jag har ju köpt till det här väghyvelaggregatet här. Ursäkta mig om jag låter som en idiot, va? Men en traktor så vet man kan sätta på olika grejer. Lite samma sak här, eller? Ja, man sätter bara ihop det i fästet här och kopplar upp maskinerna och kopplar i hydraulik och el och sen funkar det ihop. Så att den här katten, den här ska vi utrusta så den blir riktigt, riktigt grym. Och den är ju också vår favoritfärg svart. Och sen så såg jag direkt där den här välten. Tanken är nu att vi ska se till att få utrusta de här. Ni ska få följa det, ni ska få följa lite före, lite efter vad som händer. Och sen ska vi också få se i slutändan på den här serien, så följ oss. Men tanken här nu är att vi ska gå igenom lite vad vi ska ha för spännande lampor på den här. Jag har tänkt att du behöver mycket lys. Vi är inte i Norge, men jag har träffat norrmännen de senaste dagarna, så det pratar mycket norsk. Och när man jobbar och sitter här, nu är ju den här uppfälld hytten, så det är inte här inne man sitter om ni tror det. Nu ska vi se, vi ska se om vi kan fälla ner det här. Bara in så. Så ja. Är jag gjort rätt eller? Ja, du kan släppa den där. Shit, får vara lite halvvig för att komma in då. Okej, så här är då liksom arbetspositionen man har. Så jag ska ge lite mer, ska ge en panel till för hyvelsystemet då. Och sen ska det ju, nu ska alla paneler sättas upp, men jag har lossat lite så vi ska... Det får man ju ändå säga att du har ändå gjort en på en ny, allt ska loss. Ja. Cats originalsystem då som vi kopplar in oss på och fortsätter på. Så vi byter inga spakar eller något annat styrsystem, utan vi kör med Cats egna. Okej, det blir så att man sitter och kör länge. Och när man jobbar då så är det viktigt att ha rätt ljus. Och för dig då, jag antar att det finns ju 2 saker med ljuset här. Det ena vi behöver är ju då alltså arbetsljus för att se bra. Och sen har man ju då varningsljus för att bli sedd. Är det ett problem att man inte blir sedd eller att folk runt omkring som inte liksom... Det är lite skrämmande egentligen, för att det spelar ingen roll hur mycket lampor man har ändå, för folk missar det ändå. Ja, många går för nära och många kör för nära liksom så. Men ju mer lampor man har, ju mer syns man ju naturligtvis. Och det är ju det man måste... Någon gång måste ju någon se en. Liksom. Du jobbar ju mest framåt här då, så har du ju då aggregaten framför dig. Vad vill du ha ljuset då till dig? Ska det vara långt fram, nära, brett? Jag behöver ju ha rätt så nära ljus och hyfsat brett då.
Så att det blir ju att byta ut originallamporna till de distansgrejerna. Så man får ett bra ljus framför. Vi ska sätta några lampor här i aggregatet som lyser ner på backen. Och lite som lyser framför och även som lyser bakåt i bladet och som man ser i speglarna. Då. Man får på riktigt bra belysning. Vi ska blanda både arbetsljus som är nära och long distance worklight. Till exempel Cube som du gillar, det ger bra tryck så du får lite längre positionsljus. Det vill man ju ha. Det gillar vi. Det är ju det bästa jag vet också. Så att positionsljus ska på. Och så ska jag ha lite blixtljus som man syns. Vi ska på med takramp. Och vi ska ha på markeringsljus dessutom. Markeringsljusen blir jag lite nyfiken på när vi pratar om. Vad ska de? De har jag tänkt sätta här bak. Det blir lite copycat från en kille som jag känner i Skåne. Så jag ska sätta dem här i grillen här. Och så blixtljus där och där. Precis, och här ska vi ha arbetsljus på. Ja. Vi ska ha blixtljus. Och så ska jag flytta dem. Och så här på sidorna bak som lyser så. Och så ska vi göra ett nytt fäste här. Så sätter vi 2 kublampor tänker jag framåt. Rakt fram och en lite sidan. Och så sätter vi en sån Red Fox heter den va? Ja, precis. Som lyser bakåt under speglarna. Så sätter jag dem bakom här för att de inte ska blanda då. Ja, det här kommer bli ett riktigt spännande projekt. Det är svart, det är snyggt. Det är flera coola maskiner. Så stay tuned. Vi skriver Robbans social Instagram-konto och så vidare. Finns i profilen under filmen. And if you like what we do, subscribe, like us, give us a thumbs up and follow Robban on Instagram. Stay tuned and see you in the next episode. Bye bye!